Runder du med oss? Ja, filmer jeg. Ja. Ni filmer, ja. Og fikk jeg snitt telefonen? Kan ikke du ta på en? Snitt da. Hallo, kan du ikke komme? Jo, der. Shoot. Vackert, jag filmar. Du håller mobilen snett. Ja, ja. Oj, ja. Är den rakt nu? Ja. Vänta, vilken kommer på nu? Där. Sen var vi in. Vilka jätteskutt hon gjorde. Ja! Soppa. Sanna rider sen fint. Du, hon rider aldrig fint. Jo då. Kossa. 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 Vad är det? Kör en normal sväng. Vad är det, Mia? Rolla!